på väg till Skin Agency där jag ska botoxa min panna idag. Jag har massor med frågor till doktor André, för jag googlade lite igår och läste på botox för ett nervgift. Hur ser det till med det? Hur ont gör det? Jag som är ganska smärtkänslig. Ja, jag har massor med frågor. Vi får se. Jag tror säkert han kan svara på dem. Så ni får hänga med mig idag helt enkelt. Igår läste att botox är ett nervgift. Är det så, och är det farligt då att göra det, eller hur fungerar det? Alltså, botox är ett nervgift. Det är det mest potenta giftet som finns. Och det går ju alltså in och lägger som en blockad i musklerna och skickar signalerna till varandra. Den bryter den signalen så att muskeln kan inte kontrahera helt enkelt. Det gör att den slappnar av. Och det gör att man blir slät om man gör en estetisk botox. Men vi blandar ut botoxen så pass mycket med natriumklorid så att den inte är giftig när man gör en estetisk behandling, nej. Nej, okej. Okay. Ja, men bra. Så att man inte dör av det här. Nej, det gör man definitivt inte. Nej. Sen min nästa fråga. Gör det jätteont? Det är individuellt hur känslig man är för stick naturligtvis. Vissa tycker att det känns lite grann, vissa tycker inte att det känns så mycket alls. Vi har väldigt tunna nålar. Och hur många stick gör man? Det är också lite individuellt. Det beror på lite grann hur rynkorna sitter och var musklerna fäster någonstans. Mm. Men det finns en standardmall för hur man ska lägga botox. Om man till exempel tittar på glabellan så brukar man lägga Det är argrynkan här emellan. Det brukar då vara 1, 2, 3, 4, 5 stick. Okej. Okay. Lite standard. Om man tittar på frontalet som är pannan här uppe så brukar man lägga som en horisontell linje här uppe kanske med 1, 2, 3, 4, 5. Eller så kanske man har lite kortare och rynkorna i mitten, då lägger man 1, 2, 3. Så kanske man vill lägga någonting i mitten här någonstans för att du har lite rynkor här också. Men man vill nog inte lägga här ute på sidan. Då lägger man botox lite grann här, då kan man sänka ögonbrynen så här. Och det vill man inte göra. Man kan också, om man vill ha ett lyft på ögonbrynen som vissa vill ha, då kan man lägga botox i kanten här på ögonbrynet, på benkanten här. Då får man ett ögonbrynslyft. Men det är inte typ så här 50 stick i alla fall? Nej, långt ifrån. Nej, långt ifrån 50 stick. Jag har aldrig haft någon som har haft så många stick. Nej. Utan man kanske blir max då alltså 5, 10, 12, 14 stick ungefär. Mm. Någonstans där. Jag tror att jag är redo att köra igång. Bra, jag med. Vi kommer börja med glabellan. Jag kommer att sticka dig nu. Okej. Okay. Mm. Sticker nu. Varsågod. Jag överlevde. Jajamän. Är det någonting jag ska tänka på nu? Så här saker man inte får göra eller... Inget smink. Nej. På 4 timmar. Hålen måste få sluta sig först. Smink är ju ofta smutsigt. Så att det inte finns massa bakterier i hålen så man får en infektion. Ingen mössa. Nej. Om den inte är helt nytvättad. Då går det bra. Men samma sak det här, den är ofta smutsig på insidan. Undvika träning idag. Man säger egentligen att man skulle kunna träna lite försiktigt. Men oftast när man ska träna försiktigt så blir det inte så. Så jag brukar rekommendera ingen träning första dygnet bara. Nej. Imorgon är det, kör på precis som vanligt. Ja. Inte gnugga eller klia pannan och sånt här. Nej. För du får inte gnugga ut botoxen. Botoxen ska sitta specifikt på de här platserna. Okay. Och om du börjar klia och gnugga så sprider du ut botoxen. Okej, när det inte ska vara. Nej, precis. Okej. Och hur ofta ska man göra botox ungefär? Tredje, fjärde månad kanske. Vissa håller lite längre på, vissa kan det gå lite snabbare. Lite grann med hur mycket man använder muskulaturen och man tränar mycket. Sådär va. Men man brukar ändå säga att det håller någonstans 3-4 månader. Okej. Okay. Ja, spännande att se hur det blir sen. Ja. Tack så mycket. Ja, tack själv. Ja, men det där gick ju bra.
Det var kanske inte svinskönt, men jag dog inte. Jag är ganska rädd för nålar. Så jag tror att jag spände mig lite mer än vad man kanske, än vad som är nödvändigt. Det var faktiskt inte så farligt. Ja, men hur blev det då? Jo, nu har det gått ungefär 2 veckor sedan jag var här sist. Det tar ju ett tag för botoxen att sätta sig ordentligt. Så därför tänkte vi väntar lite innan vi visar hur det ser ut. Så här var det med arrynkan. Så nu försöker jag verkligen se arg ut. Det är väldigt svårt och man skrattar verkligen när man försöker göra det. Och hur ser pannan ut då? Jo, det blir lite att jag kan vinka på ögonbrynen ungefär. Så jag är inte helt stel, men det vill inte jag vara heller. För att jag tycker det, ja, någonstans går ju faktiskt gränsen för vad man får göra. Men jag är nöjd. Hoppas ni tyckte det var kul att titta. Ja. Om ni gillade våran video får ni jättegärna trycka på like-knappen. Och vi blir så glada om ni vill subscriba också. Vi ses om 2 veckor. Puss och kram.